geschafft, vor allem noch gefragt, das so leicht. The company in practice. What else is one of such on its own? Sehr schöner Feld. Den här kan jag få börja åka om du vill. Va? Den här kan jag få börja åka om du vill. Eller kan jag också bara trycka på neråtpilen eller uppåtpilen. Neråtpilen. Ja. Tryck igen. Jag ska inte börja.